som ej mäktar att komma till ro. Jesus har aldrig sagt nej, och till den som har längtan att vila i tro. Jesus har aldrig sagt nej, och nej, nej och åter ett nej. Jesus har aldrig sagt nej. Vem som än kommit fram heliga lamm har ännu aldrig fått nej. Till den själ som sig ångrande nu vänder om, Jesus har aldrig sagt nej. Alla nödställda själar han mött med sitt kom. Jesus har aldrig sagt nej. Nej, nej och åter ett nej. Jesus har aldrig sagt nej. Vem som än kommit fram till Guds heliga lam har ännu aldrig fått nej. Till den själ som går ner tyngd av sjukdom och skam, Jesus har aldrig sagt nej. För dig ängsliga själ väller blodkällan fram, har aldrig sagt nej. Och nej, nej och åter ett nej. Jesus har aldrig sagt nej. Vem som än kommit fram till Guds heliga lamm har ännu aldrig. Om du blinde och lame, ja, kom som du är. Jesus har aldrig sagt nej. Om till honom som har varje syndare kär, Jesus har aldrig sagt nej. Och nej, Jesus har aldrig sagt nej. Vem som än kommit fram till Guds heliga lamm har ännu aldrig fått nej. Jesus, han säger aldrig nej till den som kommer till han. Han säger så här i Matteus 11:28: kom till mig, alla ni som arbetar och är tyngda av bördor, så ska jag ge er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig, för jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Då ska ni finna ro för era själar, för mitt ok är milt och min börda är lätt. Nej. Nej, vem som än kommit fram.